Grimsta IP och 1718 åskådare ser Brommapojkarna och Trelleborg vandra in på den gröna gräsmattan i det vackra sensommarvädret. Och några tillresta också från Trelleborg som synes. Det blev en händelserik tillställning redan i fjärde minuten. Gabriel Petrovic ett skott. Parerat av Trelleborgs målvakt för dagen, Fredrik Persson. Och sen hade han ju också stolpen till hjälp. Minuten senare, i den femte, så har Trelleborg en dubbel chans där. Det är först Andreas Wihlborg som skjuter och sen Marcus Pode som missar målet. Och just Andreas Wihlborg ska ta en revansch i den 22 minuten. Här laddar han med högen och får till en sån där lurig studs. Och det är 1-0 för Trelleborg. Wihlborgs andra mål för säsongen. Kristoffer Nordfeldt får inte tag i den kulan. Den studsar ju precis framför händerna på honom. Men BP ska replikera snabbt. Pablo Pinones Arsen hörna och Olof Gutestam är där och nickar in kvitteringen. 6 minuter efter Trelleborgs målet. I den 28 minuten så är det kvitterat 1-1. Gutestams fjärde för säsongen. Fler chanser då. Fortfarande inne i första halvlek. Imad Chade ett skott och det tar ju på Trelleborgsspelaren Jens Slott i andra riktning och håller sånär på att lura Fredrik Persson och den studsar sådär lite otäckt den där kulan den också. Här då, 42 minuten så ska Mikael Bengtsson slå ett inlägg och där står han stå tämligen omarkerad. Andreas Strugge och nicka in Trelleborgs ledningsmål. Drugges fjärde för säsongen. 1-2 inför den andra halvleken. Här är ett inkast i den 15 minuten. En situation som är lite omtalad. Där ser vi Olof Gutestam. Och det ser ut som bollen tar på handen på Magnus Andersson. Men domaren Sven Martin Åkesson friar den situationen. Lite upprörda BP-känslor. Och sen i den 70 minuten, Nico Albonos, fint skott, men en härlig fotparad. Fredrik Persson i Trelleborgsmålet som storspelade. Normalt är ju Viktor Noring första målvakt under säsongen. Här 71 minuten så fäller Marcus Pode Albonos och där en skallning och det innebär rött kort för Trelleborgsspelaren. En liten skalle från Marcus Pode och Trelleborg med en man mindre drog ner laget och försökte försvara sig. Men det höll bara till 80 minuten. Och där slog Per Asp till hans första mål i BP-tröjan via stolpen. Och den kunde inte ens Persson hindra från att gå i mål. 2-2. Och BP satsade vidare med man mer för ett segermål. Andreas Eriksson med en härlig reflexräddning där. Fredrik Persson. Men ändå så höll Trelleborg på att få med sig alla tre poäng i den absolut sista stopptidssekunden. Så vräker sig Tommy Persson språngnick. Men då visar Kristoffer Nordfeldt vilken fin målvakt han är. Där tänger han sig och räddar en BP-poäng. Matchen på Grimsta slutade 2-2. Brommapojkarna har 21 poäng i tabellen. Trelleborg upp till 26 poäng.